Charlotta Nordberg heter jag. Jobbar på universitetet på vårt innovationskontor. Och vi tänkte gå igenom idag den här satsningen Frigör dina innovativa krafter. Och det står faktiskt hela gruppen här. De ska fram och prata allihopa här sedan. Men Ann-Sofie Hellberg, Joakim Alkman, Björn Haksom och Laine Westrik som från Länsstyrelsen. Örebro kommun, Nethouse och Örebro universitet. Och så har vi Anders uppe här också som liksom har jobbat med detta. Vi tänkte göra en presentation av vad det här går ut på och jag ska inleda kort och sen kommer vi inspel från olika aktörer här som ska tala om vad det här går ut på. Och så har vi Fredrik också här som sitter i panelen. Eller här uppe också såklart. Det här var vi tänkte gå igenom idag. Vi är välkomna er såklart hit till denna kickoffen för att köra igång det här. Och sen kommer det prata om vad öppna data är och varför är vi här. Då kommer var och en av organisationerna beskriva och berätta varför man deltar just så här. Och sen kommer tävlingen gås igenom. Och sen om det är någon som har lite frågor så kommer vi gå igenom det och avsluta. Så här tänkte jag gå igenom tidplanen. Detta finns också på Öppna Örebro LAN, den sida som är framtagen. Och vi kickar igång idag, som ni ser, 15 november. Och från och med idag fram till och med den 12 november så har man möjlighet att anmäla sig till den här tävlingen som vi senare ska gå igenom vad den innebär och hur man kan delta och allt sånt där. Och nu hoppas vi ju att det kommer vara fler än som sitter här inne. Vi vet att det är fler lag på gång som kanske inte hade möjlighet att komma just idag. Och det kommer hända saker här framåt så att jag tror att det kommer väcka intresse för detta. Den 17 till 18 november mellan 12.00 till 12.00 så är det tänkt att vi ska ha ett hackathon här inne i forumhuset och genomföra detta slutklämmen på tävlingen. Och det kommer komma mer information om detta också, men då ska ni, så kommer det göras i ordning här så man ska kunna vara här i 24 timmar. Så ska vi supporta så gott vi kan på allt som behövs för att det ska bli ett bra dygn. Och så det ska bli jättespännande. Och sedan så kommer i den här lokalen, man ska då presentera sin idé. Så när allting är klart den 18 så är den här lokalen bokad för man ska kunna presentera sin idé. Och den 28 november så kommer tävlingens prisutdelning ske i samband med den här konferensen i Digital Agendas möjligheter och utmaningar. Så detta är väl kan man säga novemberaktivitet som då spännas att nästan slutet av månaden. Det här är projektgruppen. Jag ska bara vända på Line och Westrik där så blir det bra. som har jobbat med det här och så finns det fler supporter runt omkring. Men det är ett samarbete mellan Örebro universitet och framförallt Handelshögskolan. Det initiativet tillsammans med Örebro kommun kommer, Länsstyrelsen och Nethouse. Och det är jätteroligt att vi kan samarbeta om detta och göra någonting av det här. Det är första gången just runt öppna data vi gör detta. Så det är jättespännande. Det här är vår sponsor. För att kunna genomföra tävlingen så behöver vi några fantastiska sponsorer. Och de har då gått in med olika stöd så att vi ska kunna genomföra tävlingen. Så att det finns lite prispengar. Men också lite annat runt omkring så att det ska bli så bra som möjligt. Vi är jättetacksamma för detta. Och här har ni då loggorna på alla som är med. Idag. För vi tror nämligen att det kommer komma in fler. Vi har trådar ute. Så att det är så. Då tänker jag lämna över ordet till Björn. För då ska du prata om vad öppna data är för något. Jag tänkte framförallt prata lite om vad som har lett fram till det här samarbetet nu, hur vägen har varit. Först presentera mig lite, Björn Hagström, jag är e-strateg i Örebro kommun. Jag jobbar väldigt mycket med kommunens e-tjänster och öppna data. Det projektet vi har kring det är ansvarig för och jag har också dragit igång den satsningen. Så det är mycket det jag fokuserar på där. Jag jobbar halvtid i Örebro kommun, jag jobbar också halvtid på e-delegationen.
Jag ansvarar för PSI, öppna data på nationell nivå. Hela den frågan där och också vägledning för webbutveckling. Hur man bygger webbplatser i offentlig sektor så att vi når alla våra medborgare. Finns på Twitter och lite kontaktuppgifter där också. För Örebro kommun så började med en tävling som heter Open Data Challenge. Vi hade skapat ett litet enkelt gränssnitt för att skapa öppna data från våra kartor, webbkartor. Att man kunde ladda ner den informationen och återanvända den som man ville. Vi var uppmanade av Vinnova att vara med i en liten tävling, en europeisk tävling, och vi anmälde oss utan några förhoppningar egentligen, utan bara för att de ville väl visa att det fanns lite öppna data, för det var ju så litet det vi hade gjort. Men vi vann faktiskt en av fyra deltävlingar där, den som handlade om att dela med sig av öppna data, så det var jätteroligt. Och de 20 000 kronorna då fick vi ganska bra, vi fick ganska bra respons på med europeisk uppmärksamhet för de 20 000, så det var en bra investering. Utifrån det då så kände vi att men det här var lite roligt, vi fick lite positiv feedback från det här och några till och med använt den informationen och göra roliga saker. Så då började vi prata med Länsstyrelsen som också jobbar med en lokal digital agenda, en regional digital agenda för länets kommuner och andra intresseorganisationer för att se hur ska vi arbeta framöver med den digitala utvecklingen och e-förvaltningsutvecklingen. Och då kände vi att det med öppna data kanske något vi skulle prata lite mer om. Så vi hade en seminariedag tillsammans med Länsstyrelsen kring det. Där fick vi kontakt med universitetet, Ann-Sofie Anders som är här idag. Och då kom vi fram till att vi tillsammans kanske kan göra något spännande. Och det är därför vi står här idag. Vi håller den här tävlingen. Ann-Sofie har det som en del av sin disputation, sin doktorhandling. Och samtidigt, parallellt med det här då, så har vi haft ett uppdrag inom kommunen där vi ska ta fram 25 källor för att öppna data. Vi har ett uppdrag till våra verksamheter att ta fram det. Fem verksamheter har fått uppdrag att ta fram fem källor var. Och det här är det vi har idag. Det skulle varit levererat sist oktober. Allt är inte helt färdigt, men en hel del är klart. Statistikbasen som står längst upp där, den har vi haft tidigare. Vi har fixat lite med den så att det är enklare att ladda ner hela datasätten och återanvända dem enklare. Kartbaserad data har vi också haft tidigare, men vi har byggt ut den lite. De källor som finns har ni på höger sida här. Vi har en ny teknik för det så man kan ladda ner den i ett antal olika format, fler än tidigare. Och VMS är också helt nytt att man kan få fram kartlager direkt också som bilder så att säga. I just i kartan så ser ni på onsdag står ni till vänster här. Då är det fyra källor som kommer publiceras på onsdag. Vi har inte riktigt fått sista teknikleveransen från leverantören, men på onsdag ska de kunna få klart det här. Så då kommer ett par lager till i den. Vi har trafikdata, flöden på vissa nyckelpunkter i Örebro, hur trafiken flödar olika punkter på dygnet och lite historisk data på det också tror jag, ett antal år tillbaka. Leverantörsreskontra från 2010 är väldigt intressant information. Det handlar alltså om alla fakturor som kommunen får in och det är ett exempel på den här typen av information som rör insynen i organisation. En anledning till att vi från Örebro kommuns sida vill göra det här handlar om att vi vill att man ska kunna granska oss. Vi vill att våra medborgare ska känna att ja, men Örebro kommun använder pengarna på ett bra sätt. Ett sätt att göra det är att man får insyn i vår verksamhet och vilka fakturor vi får in är en väldigt viktig del där, för det är pengarna som går ut. Betalar vi de till rätt organisationer? Har vi ordentliga ramavtal? Gör vi bra saker för våra pengar? Det är ett sätt att granska det. Sen kommer vi bygga spännande tjänster på det också, men just den här insynsaspekten tycker vi är väldigt viktig. Inköpta livsmedel och miljöpåverkan. Det är kravmärkta saker och fair trade finns också med. Kan man se lite inom, jag tror det är inom äldreomsorgen framför allt. Hur stor andel av maten som är miljömärkt och så kan man kika på. Vi har också från Örebro.se enkel webbstatistik. Här hoppas jag också att vi kan få fram lite mer saker ganska snart. Så håll ögonen här och titta på vad vi får ut. Kök till vårdboenden, vilka som finns. Vi har också listor på för grundskolor och gymnasier. Grundläggande information om vilken service vi har, vad skattepengarna går till. Och det här, tidigare hade vi tre källor. Den 30 oktober hade vi tre källor, den 31 hade vi 22 till. Så vi har fått ut ganska mycket i alla fall. Jag hoppas att det är någonting som kan vara intressant att bygga tjänster på. Vi har ett tursamt läge här i Örebro. Många har problem med att få organisationen att driva den här frågan. Men vi har en politisk organisation som skriver i sina dokument att vi ska vara en öppen organisation.
Inför beslutsdokumenten nästa år så kommer det stå ännu mer om just öppna data, så vi kan satsa extra hårt på det. Vi har en tjänstemannaledning som också tycker det här är viktigt och intressant och satsar på det och skapar beslut och förutsättningar så att ni ska kunna ta del av datainformation och bygga bra och roliga tjänster för den. Möjlighet att bli entreprenörer, för den här informationen är ju framtagen med skattepengar. Det är ni som betalar för den här informationen och det är ju inte jättekonstigt att tänka sig att ni också ska få använda den. Den är liksom eran redan, det är skattemedel som betalar nästan allt det här. Så vi vill göra frigöra kraften i innovationen och vi vill också skapa insyn i organisationen. Det är de två stora drivkrafterna för kommunen. Så att ni får förtroende för oss. Det var ungefär det jag tänkte ta. Ska jag berätta varför jag är här? Och det blir då ur ett forskningsperspektiv. Jag heter i alla fall Ann-Sofie Hellberg och jag är filosofie licentiat i informatik här vid Örebro universitet. Och jag skriver för närvarande en avhandling som fokuserar på e-förvaltning och public sector information. Så det här passar mig väldigt bra. E-förvaltning då. Det är användningen av informations- och kommunikationsteknologier i offentlig förvaltning i kombination med organisatorisk förändring för att göra förvaltningen bättre. Och public sector information är en väldigt viktig del av detta. I dagens samhälle så genereras stora mängder information. Och majoriteten av den här informationen genereras inom offentlig förvaltning. Och det är förstås en tillgång då, som Björn har berättat lite om här, som man kan återanvända. Bland annat för ökad insyn i förvaltningen, som Björn berättade. Men också för tillväxt. Företag som använder den här informationen för sin verksamhet. Till exempel Google är ju ett väldigt bra exempel på ett företag som har specialiserat sig på att använda och analysera information. Som Björn också berättade så blir det ju ett ökat deltagande. Tidigare så har man ju ofta sett på det som så att de tjänster som ska finnas i offentlig sektor, de produceras av offentlig sektor. Men genom att man släpper data fria för att återanvändning så kan man få ett behovsdrivet utveckling av tjänster istället. De som behöver en tjänst kan helt enkelt utveckla och lansera denna tjänst. På så sätt får man ett bottom-up-perspektiv, att ett större deltagande. Och tillsammans då, det här det leder till ökad demokrati, transparens, innovation, tillväxt och tillgänglighet. Bara bra grejer. Och vad är det här värt då egentligen, den här offentliga informationen? Ja, det har varit väldigt svårt att uppskatta det ekonomiska värdet. Är det värt de ansträngningar man gör? Och anledningen till det är ju att det är svårt att veta vad man kommer att behöva för tjänster och vad som kommer att efterfrågas och vad det kommer att leda till. Men om man samarbetar och alla tänker, då kan man få ut maximal nytta utav informationen. Och här har vi en liten seriefigur då, som handlar om uppfinnandet utav hjulet. Om man samarbetar så kan man komma på fantastiska saker. Och öppna data då, det är en väldigt viktig del i min avhandling. Och även i arbetet om e-förvaltning. Jag kommer då att använda det här för att få empiri till min avhandling. Och några saker som jag ska titta på, det är de utvecklade tjänsternas förmåga att leva upp till de här nyttorna som vi har pratat om. Vad blir det för tjänster som utvecklas och vad kan man använda dem till? En annan aspekt, det är att se hur funkar samarbetet kring att tillgängliggöra öppna data. De som får det i uppdrag, hur ställer de sig till det? Är de intresserade av det här? Eller är de ointresserade? Ser de nyttan med det? Vad ser de för nytta med det? Eller är de bara allmänt skeptiska till det? Och öppna data, det är ett aktuellt forskningsområde. Jag håller på att göra en litteraturstudie i mitt avhandlingsarbete.
Och i den litteraturstudien så har jag samlat in 129 artiklar som handlar om öppna data. Och då kunde jag se att de omfattar åren 2000-2012. Att under de första 6 åren så publicerades det 36 artiklar om det här, givet de sökkriterier som jag använder då. Medan de sista 6 åren så var det 93 artiklar. Så man kan se att det här är ett intressant forskningsområde och att forskningen på området ökar markant. Dessvärre så lyckades jag inte hitta någon artikel från Sverige, utan majoriteten av artiklar de kommer från USA. Och visst, man kan säga att Sverige är litet och USA är stort, men det är ändå ganska anmärkningsvärt att man inte hittade en enda artikel från Sverige. Och det är också känt att Sverige har halkat lite på efterkälken i arbetet med öppna data. I min avhandling då, jag har skrivit halva avhandlingen ungefär. Och jag har ju då den här fokusen på public sector information. Och det första fallet jag studerade, det var nationell patientöversikt. Och då handlar det om att återanvända patientinformation, vilket är väldigt integritetskänslig data. Och nu tittar jag istället på öppna data, som är alltså motsatsen. Det ska vara avanonymiserat, det ska vara anonymiserat och det ska vara avpersonifierade data som man kan återanvända och lägga ut fria. Så att det är 2 fall av public sector information och tillsammans tycker jag att det här blir väldigt spännande att titta på i ett avhandlingsarbete. Tävlingen. Ska jag ta det, Charlotte, eller ska du? Ja, då fortsätter jag då. Vi har i alla fall 2 klasser i tävlingen. En för bästa idé och en för bästa tjänst. Så även om du inte kan programmera så kan du vara med och tävla om du har en bra idé på hur man skulle kunna använda detta data som vi lägger ut. Om du kommer på en riktigt lysande idé att det här, det skulle man ju kunna göra det här med. Och det kommer många få nytta av. Så är det bara att lämna in den idén så är man med och tävlar även om man inte utvecklar något. Men självklart vill vi ha folk som utvecklar tjänster också. Så att vi har en tjänsteklass. Och där kan bidragen då vara vilken applikationstyp som helst så länge som de bygger på öppna data och är lättillgängliga och lättanvända. Så man kan utveckla en mobilapp eller en webbtjänst till exempel. Och första pris i tjänsteklassen är 20 000 kronor. Och första pris i idéklassen är 10 000 kronor. Och våran jury då, som består av oss som är här idag, kommer att bedöma de inlämnade idéerna och tjänsterna ifrån 2 kriterier. Innovationshöjd och nyttopotential. Och då tänker vi på den grad av nytänkande som det hela bygger på och den kreativiteten som det är i användningen av data. Med nyttan då, så den fördel som idén eller tjänsten leder till. Om man når de här sakerna som vi har pratat om som är så väldigt bra. Till exempel hållbarhet, ökad transparens, demokrati, tillgänglighet eller någon ekonomisk vinning eller någonting liknande. Den data som vi har fått ut har Björn redan pratat lite om. Den ligger på opnaorebrolan.se. Finns det länkar till data. Det finns lite från Örebro kommun. Lite från Lindesbergs kommun, lite från Hällefors kommun, också lite från Örebro universitet och även allmän data. För att det är ju tillåtet att använda data utöver det som kommer från Örebro län. Men vi vill att Örebro län ingår som en del i det. Men man kan kombinera det med andra datakällor. Och länsstyrelsen, förlåt Laine. Länsstyrelsen också förklart. Innan vi går in här så ska vi också släppa in, ska vi börja med Jocke, ska du berätta varför NetHouse är med och deltar i denna aktivitet? Tack gärna. Ja, varför NetHouse är med? Jag tycker det finns flera anledningar till att stödja sånt här initiativ. Jag ser 3 skäl direkt själv. Ett handlar om medborgarperspektivet som vi har pratat mycket om redan. Det här med transparens, bygga förtroende för att skattepengar används på bra sätt. Och det finns goda exempel från andra håll i världen faktiskt på att offentliggörandet av sånt här data skapar mycket idéer och kan vara grunden faktiskt till nya företag och bidra till tillväxten. Så det tycker jag är jättebra. Det andra är att det här
tycker jag är en viktig sak för Örebro län som IT-region, men jag får kalla oss för det. Jämför man oss med andra regioner i Sverige så ligger vi ganska långt fram. Vi har en stark IT-sektor i det här länet och det tycker jag är viktigt att vi behåller. Och därför är det bra att visa att det händer saker inom öppna data i Örebro. Tycker jag är ett bra initiativ. Och det tredje skälet är lite mer egoistiskt NetHouse-specifikt och det är naturligtvis att vi vill profilera oss i de här sammanhangen och vi är ett växande företag. Vi vill hitta duktiga nya medarbetare och det tror vi att vi kan göra genom att vara med i det här också. Så det är tre goda skäl till att vi är med. Line Westrik från Länsstyrelsen. Jag har några bilder jag tänkte plåga er med också. Varför är vi från Länsstyrelsen med i det här? Själv arbetar jag som koordinator för digital agenda på Länsstyrelsen här i Örebro. Det har jag gjort sedan årsskiftet. Och det handlar om att Sverige, Björn nämnde den nationella digitala agendan. Vår regering lanserade en digital agenda i oktober 2011. Och i samband med det, i början av året, så fick Länsstyrelsen i Örebro ett speciellt uppdrag som handlar om att vi ska verka för att andra län och regioner ska ta fram egna agendor. Och en väldigt viktig del i den här nationella agendan handlar om öppna data, kan man säga. Den är indelad i fyra rubriker. Ni ser de här. Det behövs infrastruktur, tjänster som skapar nytta, lätt och säkert att använda och IT:s roll för samhällsutvecklingen. Och speciellt under rubriken tjänster som skapar nytta så handlar det om öppna data. Så det är alltså en väldigt viktig ambition även från regeringen att samhället ska bli mer öppet. Jag kan läsa lite innan till här vad det står i den nationella agendan. Att alla som vill ska kunna använda de möjligheter som digitaliseringen erbjuder. E-tjänster och information som grund för innovativa tjänster. En öppnare och smartare förvaltning som stöder innovation och delaktighet. Offentlig information i samhällsgemensamma resurser som ska användas av andra aktörer och på så sätt bidra till samhällets tillväxt. Det är precis det handlar om. Och jag nämnde det här att vi fick ett regeringsuppdrag. Och varför jobbar man då med det här? Jag tror de här bilderna räcker som förklaring. IT är väldigt integrerat i samhället överallt. I alla sektorer, alla åldrar. Och med hjälp av den här tekniken ska vi försöka bidra till att lösa många av de samhällsproblem som vi ser idag. Vad gäller en åldrande befolkning, miljöproblem, trafikproblem, utanförskap och så vidare och så vidare. Och IT är då ett medel som vi kan använda för att förbättra situationen. Den här bilden vill jag bara visa lite grann hur det ser ut över landet. De länen som är grönfärgade här är de som har gått in och signerat, alltså skrivit under en avsiktsförklaring att vi ställer oss bakom målen i den nationella digitala agendan. Och vi har för avsikt att ta fram egna regionala agendor. Och de som är gulfärgade har kontaktat näringsdepartementet och sagt att vi är intresserade av att signera den här avsiktsförklaringen. Och sen har vi några vita fläckar. Halland, Jönköping. Jag är så dålig på geografin här så jag får i fusklapp. Östergötland heter den väl. Ska vi se. Halland, Jönköping, Södermanland, Gävleborg och Västernorrland. Men de här länen, det är inga vita fläckar på kartan. Det är ju så att man jobbar med de här frågorna även där, även om man inte har formellt kontaktat näringsdepartementet och skrivit under några papper. Så att det här går väldigt bra runt om hela landet. Här i regionen då så har vi format en organisation för att arbeta med de här frågorna där öppna data är en del av alla frågor som vi håller på med. Och det är alltså Länsstyrelse, Regionförbund och Landsting tillsammans som driver den här organisationen. Och Örebro universitet är med
och titta på vad vi gör och ska utvärdera om det är till någon nytta, en samhällsnytta långsiktigt. Och det första steget är att vi ska ta fram gemensamma mål för länet. Det finns en representant från varje kommun med i den här organisationen. Och vi ska formulera gemensamma mål som sen ska mynna ut i konkreta åtgärder. Allt i syfte att nå målen i den nationella agendan. Och man kan ju se det här eventet som vi håller på med här som en del av de här aktiviteterna. Och sen nämnde Björn att det blir, jag tror det var du som sa det, eller vem som, någon av er, att det ska bli prisutdelning för den här tävlingen. Den 28 november, då arrangerar vi en stor nationell konferens när vår IT-minister kommer och talar tillsammans med många andra intressanta personer. Och som en avslutning på dagen så kommer landshövdingen här att förrätta prisutdelning för det här, den här tillställningen, tävlingen. Länsstyrelsen, vi skriver på digitalagenda.nu. Vi finns på Facebook och Twitter. Och vi är tre personer som arbetar mer eller mindre heltid med de här frågorna på Länsstyrelsen. Tack för mig. Okej, nu ska jag se. Nu tittar jag lite på projektgruppen. Är det någonting ni vill vi ska tillföra? Titta på Björn, något vi skulle ha informerat om runt tävlingen eller någonting annat som... Följ på Facebook och webbplatsen. Det är jätteviktigt. Och hjälp till att sprida detta. Jag tänker ändå lämna ordet fritt. Och så tänkte jag lite med Ann-Sofie här kanske kan ta den där micken och prata. Är det någon som har någon fråga om det hela? Kommer ni på någonting? Oh, det här måste jag ställa just nu. Annars kommer inte jag kunna gå härifrån. Ingenting ni kommer på. Den nya datan finns tillgänglig. Orobro.se/psi-data. De länkarna ligger ju på hemsidan öppnaorebrolan.se. Alla som finns. Och vi kommer att lägga ut fler så att det blir mer data. Inget annat som undras över? Kan vi i så fall bara tacka för det här och sen att vi får hjälpas åt och sprida information om detta. Imorgon kommer det faktiskt, kommer jag berätta det Ann-Sofie, imorgon kommer Ann-Sofie vara med i Radio Örebro. Och all det här mediala uppmärksamheten kan få är jätteviktigt och att vi hjälps åt att sprida detta för detta är något jätteroligt och spännande som vi ska hålla på med nu som att vi måste få draghjälp. Och vi är helt övertygade om att det kommer fler med än som sitter just här nu. Men detta är en början i alla fall. Så att om inte någon annan har någonting annat tillföra så avslutar vi i så fall. Tack så hemskt mycket för att ni kom.